Välkommen. Tackar, tackar. Den som inte har läst Fredrik Sjöbergs essäböcker har någonting kvar, kan jag berätta. Men det är inte så många längre. Från flugfällan via flyktkonsten, russinkungen och varför håller man på? Så har det varit en väldigt, har Fredrik blivit en, något så ovanligt som en väldigt framgångsrik essayist, inte bara i Sverige utan även internationellt, och kommer att få Penguin som kanal ut i världen också, till råga på allt, har jag förstått. Ja, så är det faktiskt. Jag har haft en väldigt tur. Det är klart, man ska ju leverera in hyggliga råvaror från början, men sen ska man ha tur också, och det har jag haft. Fick en väldigt bra översättare i Tyskland från början, och sen så har allting rullat på. Mina böcker är översatta till nu 10-tal språk, och det senaste är då Penguin, som har köpt hela rasket, som ska lanseras nästa år. Ja. Så jag spår mig själv en lysande framtid. Du har redan en lysande framtid. Jo, såklart. I någon ringa mån, ja. Uh-huh. Men det är sant. Jag är en av de här författarna som faktiskt till och med tjänar pengar på mina böcker. Vilket är ganska ovanligt. Och jag har ännu inte riktigt vant mig vid det där. Men håller på med det. Mm. Jag tror att du har skrivit någonting, och det var nog innan Penguin för, vad heter det, kontraktet, att om värdet av att inte vara ekonomiskt beroende som skribent. Ja. Och där är du nu, har jag förstått. Jo, nu alltså min nya bok som precis kommer ut nu i dagarna, som för övrigt heter Ge upp idag, imorgon kan det vara för sent. Den inleds just med ett stycke där jag reflekterar över just att vara ekonomiskt oberoende. Det där är förstås relativt. För om man har levt med en normal författarekonomi under några decennier, så behövs det inte så mycket för att man ska bli just ekonomiskt oberoende. Men det är ändå någonting jag har strävat efter, och som jag tror är väldigt betydelsefullt för en fri intellektuell. Att det är först då, när man också känner att man faktiskt är fri i någon ekonomisk mening, som man också kan vara det konstnärligt och politiskt också. Ja. Du leder liksom oss vidare här till väsentligheterna, kan man säga. För att då undrar jag ju, hur ser dina möjligheter ut att vara fri intellektuell och författare? Vad kan du säga? Ja, jag kan säga vad som helst. Alltså, jag upplever min frihet som fantastisk nu. Det enda som begränsar mig är att jag orkar knappt med rent kreativt. Men det finns, ingen försöker hindra mig. Ingen kan hindra mig ekonomiskt från att säga precis vad jag vill. Man ska komma ihåg det också, att i detta ligger någon slags outtalad hyllning av den svenska kulturpolitiken, eftersom ett antal av oss som lever som författare har ju sån här garanterad författarpenning, som är en stor del i det faktum att jag idag är ekonomiskt oberoende. Som grunden till det här systemet är att svenska är ett litet språk. Det är svårt att tjäna pengar på som svensk författare, om man nu kanske inte skriver deckare. Men det handlar också om det faktum att teorin bakom det här stipendiesystemet är att någorlunda ekonomiskt oberoende författare är intressantare ur ett samhällsperspektiv. Därför att de har inte så många, de är inte beroende av företag, organisationer, intressegrupper av olika slag. Och jag är då en av dem som delvis lever av detta system. Men jag tycker det är bra kulturpolitik. Du har någonting att säga om att du är i grunden en politisk författare? Alltså, jag började en gång i tiden för nu 25 år sedan med att skriva böcker om miljöfrågor. Jag
var biolog från början. Jag var uppvuxen inom miljörörelsen och jag skrev debattböcker, pamfletter, populärvetenskapliga böcker. Sen har jag ägnat de senaste 10 åren att skriva huvudsakligen om mitt favoritämne, nämligen författaren själv. Någon slags ständigt pågående självbiografi. Det politiska hinner alltid ikapp mig och jag har alltid i någon mening varit politisk också i mina i flugfällan och de här böckerna som egentligen är självbiografiska. Nu är jag väl mera sugen på att återvända till det politiska för att inte nödvändigtvis för att jag tycker att det är, jag brinner av lust att utnyttja den makt jag har fått, utan kanske mera, även om det låter lite pompöst, att jag ser det som ett ansvar att nu är jag en av de författarna som har den här makten att säga precis vad jag vill. Jag har tillgång till en av de stora kultursidorna. Mina böcker säljer i tillräckligt stora upplagor för att jag ska kunna leva på dem. Jag har en stor publik utomlands. Då vill jag tillbaka till den politiska litteraturen. Inte pamflettlitteraturen, men jag vill försöka att få ihop det skönlitterära, essistiska med det mer uttalat politiska. För jag tycker det saknas idag. Och den politiska litteratur vi har blir gärna lite tråkig. Och det är väldigt många representanter som skriver den sortens böcker. Då är vi lite inne på, mitt i så kom den stora kultursidan du har tillgång till. Du är ju inte bara författare då, utan kritiker i Svenska Dagbladet sedan ganska många år. Jag vet inte hur många. Sen slutet på 90-talet. Mm. Kan du se från det perspektivet, har författarna eller böckernas förutsättning att verka i offentligheten förändrats om du tittar på det från så att säga den mediala sidan? Ja, det där är en jättesvår fråga som jag har lite svårt att överblicka om det där har förändrats, men möjligen är det så att åtminstone om man går tillbaka ännu längre till 70-talet. Alltså, ni minns de här rapportböckernas förlovade tid. Från Skurhink. Ja. Alltså eller LM Eriksson-litteraturen. Mm. Där Jan Myrdal gick in och satte agendan redan på 60-talet. Den litteraturen som blommade ut på 70-talet, den hade en väldigt stor politisk inverkan då. Den är på väg tillbaka. Jag tycker jag ser det bland yngre författare som skriver en likartad typ av rent politisk rapportlitteratur. Det är klart, vi är inte tillbaks där. Samtidigt så har vi ju alltså även inom masslitteraturen idag så har vi ju uttalat politiska författare som Jan Guillou till exempel, som gestaltar sitt illamående i historiska miljöer av olika slag. Så att och där finns ju ett antal författare som verkligen som fungerar politiskt, som verkligen når ut. En stor del av det svenska deckarundret är ju i Sjöwall Wahlöös efterföljd politisk litteratur. Så man kan inte säga att samtidslitteraturen är inte lyckas med det politiska uppdraget, för det så svårt kan det vara. Däremot är det många som kanske inte ens försöker. Och det är klart att alltså författaren förväntas ju numera göra lite mer än att säga begåvade saker. Stå och prata på någon jävla bokmässa till exempel. Det var ju inte lika viktigt förr då. Där man mera kunde lita till det man skrev. Nu ska man ut och turnera och vara rockstjärna. Så det är klart, det är en förändring. Som ingen skulle vara gladare än jag om det gick tillbaks mera till att det är verkligen det jag skriver som är det viktiga och inte vad jag har för skjorta på mig. Det ser bra ut för dig. Ja. Det är min mamma som har lärt mig det att ska man framträda på scenen så folk skiter i vad du säger, bara du har en snygg skjorta. Det ligger tyvärr ganska mycket i det. När du nu återvänder till din politiska bana, höll jag på att säga, får upp lite av det politiska samtalet i de nya essäerna,
tolkar jag det rätt om jag tror att det kommer att hända något åt det hållet? Ja, själva formen vill jag låta vara osagd än så länge. Om det blir, det är inte alls säkert att jag kommer att hålla mig kvar i den här essäformen som jag har hållit på med i 10 år. Jag tycker jag kan det där ganska bra nu och skulle egentligen vilja göra någonting helt annat. Någonting kommer ju att hända. Jag har svårt att se att jag skulle bara kunna fortsätta liksom på samma spår nu. Jag är lite sugen på att försöka och göra skillnad. Får vi se hur långt det leder. Du får säga om jag är på tunn is nu här, men jag har förstått att eftersom du har ju varit en miljöpolitiskt engagerad person, ja, så har jag förstått att du inte nödvändigtvis tror på hela samtidens syn på klimatförändringar. Ja, det var, har jag misstolkat det var, det dig var, grovt? Det var en väldigt mild sätt att uttrycka det. Nej, jag tror jag i princip inte på något som sägs. Och just när det gäller miljöpolitiken så är det väl inte primärt det som intresserar mig. Jag är egentligen inte miljöintresserad längre. Jag har slutat med det av en mängd olika skäl, bland annat för att det är för mycket humbug i omlopp. Jag tycker fortfarande att det här är en av vår tids ödesfrågor, men jag har hållit på med det sedan jag var barn och känner igen en överdrift när jag ser den, och jag orkar inte med skiten längre faktiskt. Så att just de frågorna är inte primärt det jag är ute efter och ta mig an nu, utan kanske alltså det finns idag en mycket mycket utbredd kritik av det samhälle vi lever i, av konsumtionssamhället brukar man tala om kvartalskapitalism, av reklam, allt sånt. Det finns en hel rad författare som uttrycker sitt missnöje. Ja, men sen då? Alltså, det finns inga utopier längre. Det finns ingenting som pekar fram att jag önskar mig alls inte tillbaka till de vulgärmarxistiska modellerna från 70-talet. Men jag är väldigt sugen på att lyssna vad mina landsmän har att säga om vad de tror om framtiden och vart hen vill människor egentligen. Och inte alltså att uttrycka missnöje över något slags oformligt konsumtionssamhälle, det är inte svårt. Det kan vem som helst göra. Men att göra det här så att det blir något, att det lyfter politiskt, det är jättesvårt. Jag har inga svar på exakt hur det här ska göras. Men jag har en del idéer om möjliga vägar framåt. För att jag som författare ska kunna ta plats mera på torget, inte bara som estet, utan också som någon som kanske inte formulerar utopierna, men kanske förmedlar dem genom att tala med mina landsmän. Där tror jag möjligen finns en väg. Jag är lite sugen på det. Det är möjligt att jag misslyckas med det, men ja. Det där var en sån skön slutpunkt. Så jag tror att vi tar den. Det var verkligen, vi landar i framtiden. Tack ska du ha. Tackar.